Det är så mycket knark på gator och torg. Ja, det är det. Från topp till tå. Fast, fast har skött en kula. Jag dodgar två. Pass, pass. Flört 20 av någon som gammal porr. Stört 20 av bäckna fem år. Gangstrast i stan. Alla bara flyr. Kvartrast i stan. Valla jag spyr. De jobbar på en image. Men fasaden spricker. Försöker ljuga in dig. Och trolla skicklet. Fäster blicken utåt. Stör en server. Ser alla stjärnor såklart. Miss alla barn i mitten. Hmm.